Men jag har ju fått bra teknik, men vill ju ha kort. Jag har vända till alla kort, det blir för snabba. Det var bra träning idag, hörni. Det var riktigt kul. Jag tror jag ska ge mig. Jag har också köpt transportmedel drivet på el. Och du? Bilen? Jag har beställt en rawbike. En? Rawbike. Ah, ja, den tjocka direkt. Ja. En cykel också. Ja, lite så cruiser hit med så. Men att det är ju så jävla skönt. Ja, det var jätteskönt. Det var en sån där på sån här testställe. Ja. På Götgatan. Hur kul som helst. Ja, det är ju det. Nej, för... Det är ju så här, hur den är så är ju el, de här personal el, PV-ramet, det är ju det som är modellen. Det känns som framtiden där också. Absolut. Alltså det är liksom, det är så lätt, du kan ta upp i lägenheten. Ja. Det är typ gratis. Ja. Alltså. Ja, det går inte komma från att det är en dag i dag. Det kostar sån här då? 20 000. Kom igen. Men det ska bli intressant att se hur bensinräkningen kommer liksom att gå ner. Så att, det är klart på vinterhalvåret åker jag mycket bil, men på sommaren och hösten. Jag hade ju en sån här månadskort för, det kostade fan 900 spänn. Vilket jag aldrig använder. Så de här elkorgarna jag köper, jag vet inte. Det här har jag kört över 100 mil. 100 mil? Ja. Den har gått hårt. Jag körde mycket i men i vinter, alltså, det måste ha varit lite svajigt, eller? Ja. Jag var så jävla sugen på att köra den då. Det var så. Jag går på... Jag vill skicka filmen sen. Ja. Det blir kul att titta. Jocke och Jimmy då ville gärna vara sparrig och skrubba. Jag såg han gjorde ju en grupp där på Facebook. Ja. Jag funderar med att slå på dit, men det är så tidigt. Ja, det är jobbigt. Ja, man tycker det är bäst att det är klockan ett. Jag tycker det är bra, då kan man äta lunch och sen... Ja. Ja. Sådär. Har vi hört? Så jag vet inte, jag är inte jätteförtjust i den här hallen. Det är väl den där med trägolvet då. Nej, det är lite jobbigt. Men jag får se. Det är ju kul. Det var länge sedan jag spelade med Jimmy och med Jocke för den delen. Jocke har så jävla kondition. Han springer så mycket. Jag tänkte ju säga, han har inte den bästa tekniken, men han är rörlig som satan. Han är så jävla ille. Han tror det. Det var en jämn match, men du vet. Jag hade mitt vanliga spel upp. Nej, vad fan. Han hade mitt allt. Han har ett speciellt fål också, för han släpper in i handleden faktiskt. Ja. Så han får lite extra sikterskruv. Han släpper ut handtaget. Ja, det är det han gör kanske. Ja. För ser lite så här... Då blir det lite så. Ja. Det är ju en form också, jag vet inte. Åh, vad dåligt han är. Det blir ju bra snack. Torben har ju ett jävla hål. Han har verkligen piskat i tillslaget. Oh, han får ju så mycket fart. Du har ju tjänat lite par gånger. Ja, lite då och då. Jag tycker ändå att jag kan komma åt och störa allt. Men funkar det att sparra och köra? Ja, alltså, sparra och träning är problem. Men det är match och då vinner de. Ja. Men jag kan ändå liksom vara där och jävlas liksom. Ja. Så att det är oftast... oftast får jag ändå så här 7-8 poäng. Det är ju fan bra. Så att liksom jag gör det. Men han är ett snäpp för. Men det är just det att
Han slår så jävla hårt. Ja. Jag klarar inte av det. Han är obarmhärtig. Det är ganska få som grejer du tar. Det är därför han vinner så mycket. Ja. Han slår så hårt när han får lägen. Då blir det poäng. Det är liksom svårt att hålla han koppen i en match. Det går liksom. Nej, det... Han kommer ju få ett läge förr eller senare. Ja, men bra. Jag har inte frågat hur det blir. Nej, vänta. 6-4. Sen du har hållit på och velat så jävla mycket i skit. Jag har inte skrivit på något till att säga. Jag har ju sagt att jag ska köra med Makabe, men nu har jag inte pratat med dem på länge. Det tror jag. Vad ska Milan göra? De lade ner Vänderlandet. Gjorde de? Milan har ju separerat. Ja, jag har det. Så han, han har ju knappt tränat någonting. Och han missar mycket matcher på slutet. Och sen... Rådde lagledaren, hans fru har cancer. Jag måste dämpa det. Han är heller inte kvar på slag. Och sen... gick vi ner nu i division 6 och då sa jag att då vill jag byta av. Så okej, är det division 6 att säga att då... Ja, då kan jag lika gärna spela här, tyckte jag. Ja. Men då öppnar upp sig med Makabe. Då kände de att då lägger de ner. Men de kunde behålla sin plats i division 6 genom att slå sig ihop med Bo. Så det var en ganska bra lösning. Ja, okay. Så det som var Värmdölandet kommer nu bli Bo. Får jättebra vinkel också. Det är som på TV. Alltså, men vad? Jag tror bara filma med någon. Ja, bra. Nej, de filmar i Hamlets lag i år. Ja, men det är bra. Ja, det tror jag. Med Didde också. Ja, det kan vara bra. Det är också kul på våran då också. Ja. Ja, de tycker att den har alltså, vissa dagar. Alltså det är ändå otroligt. Ja. Alltså när han är pigg och fräsch. Och, han kan vara skitjobbig. Ja. Han har ju... inte den här, vad ska man säga, traditionella stilen liksom. Det blir lite svårt då. Se vad han ska göra. Och vad fan ska Milan spela med då? Nej, han kan inte spela. Det är så jävla bra. Han sa att han kom hit och tränade lite då och då och sen... när han får lite mer ordning på allt, han höll på att flytta och det är 10 år. Och så har flickan i 2 jobb, han har eget företag och så får han på Arlo också. Så han kör ju lastbil och sen har han en städfirma. Så han har flickor med städfirman och så separerat och så flyttat och det. Han kände att han har lite mer liksom. Nej. Och det kan jag förstå, men nu... Men han kunde inte träna till ibland, så sa att han tänkte att han ville få honom. Han kunde inte träna med honom åt det för skull, men han ville... Asch, jag är så dåligt! Lite. Jo, fuck, nu är det ju faktiskt som man skulle kunna ha två bil på sex. Jag tror, vad vet, kanske ett. Nej, jag kommer inte att spela med allt, för jag tycker det är så roligt att spela med Milan. Det är, du vet, det blir alltid kul. Alltså, ja, det blir, bollar. Man får tillbaka bollen. Ja. Ja. Han har en rolig spelstil, liksom. De här två och Adolfo, utan att det går... Vad sa du? Tre. Ja, det är det.
Nej, tre lyckas. Ja, det är roligt. Ja, det är det verkligen. Vi skulle behöva i spårvägen den här... Jävlar. På fyra laget, fem lag, liksom, så att det är de konfronterade. Och då skulle man kunna liksom växla spelare där mellan. Ja, exakt. Och sen dessutom så är det bättre på tre. Men Robba snackade om att i hösten skulle jag sätta upp en ny... ett nytt funktionslag. Exakt, ja. Det är bra. En något vassare träning om 12 dagar tror jag. Förhoppningsvis bättre tid också. Det känns som att jag fick lite tidigare. 6,5-7 skulle jag tycka är perfekt. Ja, men faktiskt. Jag tycker lite sent när man kör vid 7,5. 7 funkar, men när du börjar halv 9 liksom, då är det... Åh, oh, jag måste dämpa den. Nej, vänta. 6? Eller 6,7? Jag leder med en. Ja, ah, jag menar 7,6. Eller 6,5. Men jag tror det står 4,4. 6,5. 6,5. Står i matchen. Or. Till mig. Ja, oh, okej. Okay. Så du är Malone mot Christian Karlsson? Nej, jag hörde bara vad fan att han ledde med 2 mål. Det är helt sjukt. Jag satt och bara hoppade i soffan. Jag tror det är... Det räckte inte. Nej. Hur var de första 2 sätten då? Var det... Lite flit, Christian, för att fick kanske 3 nätrullar i första set. Ja, okej. Okay. Det känns lite mycket psykiskt malång. Men bortsett från det så har han en stund. Han servar lite om kort och underskruvat mycket hans spår. Och då fick han... Det är bra. Ja, då fick han oftast ett läge av malång. Ja. Då kunde han bra på initiativet. Ja. Och det räckte det spelsättet liksom i 2 set. Kulen, det ska två sätt, det är jävligt bra. Det är helt han spelat skitbra. Även liksom när Malone började ligga på med dueller så vann Christian flera sådana. Vad fan. Och det är jag tror han är bästa sätt han spelar. Åh! Då ska man gå in och kolla på det där. Kolla de två första sätten. Mm. Men sen hade vet du, Malone en timeout och sen ja. Sen är det någon Malone. Ja, precis. Sen var det så lite så. Tack och hej, Ope. Men ja, det känns som att han växer till bara liksom. Ja, det kändes så. Han tog ett timeout och stämmer typ på en örkvill känns som. Och sen vann han.
Rawbike. När får du den då? Nästa vecka tror jag. Okej. Okay. Så du kom till Borås, till centrallag i Rawbike. Fan, det var lördag. Finns det olika modeller från där också? Ja, de har... Alltså, designmässigt har de två modeller. Ja. Men sen har de en likadan modell fast det är lite motor. Ja. Så de har tre varianter. Men jag tog den med feta däck då. Med ja. Störst motor såklart. Så tänkte jag fixa sån här schysst... som en pakethållare fram på. Det finns en paket från bak. Men många sätter upp som en sån här hållare fram till. Ja, ja, ja. Ser det, alltså, det ser ganska schysst ut faktiskt, och så kan du liksom packa. Ja, men så lägger den här. Det är perfekt. Det missar jag alltså. Det är så jävla, det är så smart transportmedel med de här elcyklar och elcyklar och allting. Så alltså, det kan framförallt så jävla kul. Ja, alltså, ja precis. Då sitter det bara så här. Ja, exakt. Ja, ja, det är festligt. Men jag har ju bilen nu, men det är ju så här, ja, visst, det är bekvämt, men jag sitter ju inte så här. Nej, det är nödvändigt ont liksom. Typ så. Jag kan tycka att bilar är för sin självlängd. Så jag lägger så jävla mycket pengar på bilar jämt. Alltså, fan, det är så dyrt. Ja. Så det sticker iväg. Ja. Det gör det. Alltså, bilen är ju dyr som fan och försäkring och... Ja. Det, liksom, det bygger ju på. Så kan jag liksom bara åka hit på träningarna istället. Och på handla istället för att använda bilen. Mm. I alla fall på soppasidan där så kommer jag tjäna en del så. Jag sparar det. Det är så här 4 år. Sen ska jag ändå ha kvar bilen, för vi åker ju upp till Hudik och tjejen är där. Ja, det är det. Man kan ju se som ett kontinuerligt. Alltså som träning cyklar jag hit, det är perfekt. Då är det uppvärmde det. Ja, det är också. Så var det när jag cyklar hit, jag cyklar hit. Då var man ju varmt. Det är ju en lakhet att åka hit i skogen. Det är kul också. Fan. Ja, det är... var ju hur kul som helst. Den var ju så jävla snabb också. Jag är helt chockad. Så det är en lilla. Har du två? Nej, jag har tre. Och tre? Och det var ju någon jag prövade i alla fall, men den gick ju som fan. Ja, det är den stora. Ja, den här köpte jag förut, men så ville jag ha en större med större del. Ja. Och så var jag aldrig se, hon tyckte det var också så jävla. Din server? Ja. Först när jag köpte den här så sa, kul för dig. Jag fick en sådana. Wow, vad roligt liksom. Så hon fick en egen också. Ja. Det var de stora däckar då på vintern. Ja. Tränar du igår Adolfo eller? Va? Tränar du igår? Nej, nu vet jag inte. Tränar du igår? Tränar du igår? Ja. Gjorde du? Jag drar det. Ja, jag ser. Jag måste köra lite på den här. Ja, jag tänker. Jag har en tränare. Jag kom till det. Stefan. Det är Stefan. Så till 2 timmar. Kör han 2 timmar. Vi fick ju en öppning på honom, för lite i alla fall, så han är på jobb. Han jobbar med mig nu. Åh! Ja, han har kört sommarjobb där. Ja, det är bra. Han är ju fint just nu. Ska han börja funka nu? Nej, han håller på att jobba. Jag ska ha svetteskap. Men... Ja, han gör det. Ja. Jag tror han har 2 terminer kvar. Nej, vänta. Ja, okej. Jag vet inte vad jag gör efter det. Nej, inte jag heller. Men syrran hamnade på ett stöd som heter L. Jaha. Då visste inte jag vad det var för. Det är Svenska Miljöinstitutet. Oj då. Så de sitter och skriver ut ett företag och sitter och jobbar med arbetsmiljö. Så att alla ska vara säkra på jobbet. Ja, så
Så det är skyddsombud, jag fattar inte själv riktigt. De är inte styra på dem. Det är inte så där jättemycket skruv han har. Jag spelar loopen ibland, men han spelar mer platt med fart. Ja. Låg och snabb. Ja. Just att de får vara så jävla fort. Men det får han få den. Det blir raka. Oftast här nu så blir det lite baka. Ja! Det är så dåligt. Mm. Och sen tar han snabbt. Han ska testa över bordet. Pågång. Jobbar han med att han... Nej, sorry, sorry. Tog det nästa. Dålig match på. Vann du matchen på den? Ja. Nej. Det var 9-3-2. Åh. Oh. Oh, nej. Snyggt. Ah, det var tråkigt. Jag osatt där.